Ja, då är det bara att du kollar gatunummer och... Ja. Det kan jag tipsa på. Är det andra veckan nu? Mm, precis. Ja, det är bra att du kommer. Åh, jag är trött på det här nu. Mm. Du ska ta ledigt snart, eller? Ja. Om du har den här, hur är det den? Ja, det där är till Johansson. Mm. Hans post lagas. Ja, så kommunbanken undrar sig semester. Ja, det är den 7:e, det är imorgon. Nej, det är övermorgon. Ja, då kommer han tillbaka. Mm. Tillbaka till verkligheten, får man hoppas. Ja, sticker iväg du John. Jag stannar kvar här. Det är du där, Bors? Ja. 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 Här. Tack för vänligheten. Ja. Exakt, det är till posten och har en sån som du. Ja, postiljon till en tjänst. Har du bra? Värdigt och värdigt. Det finns ingen jobb. Det finns ingen att jaga. Ja, så är det när nepotismen regerar. Ja. Men liksom, vad gör du åt det då? Jag får kampen vidare såklart. Ja. Borgare, fross och njut. Snart är saga slut. Just det. Vi ska möta sen. Ja. Utomhus om det är fint väder. Ja. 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 Hur ser det ut? Daniel? Ja, nej, jag är inne på hyr. Det var långsamt. Nej, häng med. Nej, men nej. Jag ska vidare till kontoret igen och sortera lite så.
också. Är du alltid riktigt knickig, dikt du? Japp. Springer borgarnas ärenden. Mm. Kan leva med dig själv. Jag är inte skillnad på folk och folk dit som du gör. Jag hjälper både borgare och bönder och... Ja. Jag hjälpte en dam med det och sortera mattor. Eller hon behövde hjälp att bära dem. Det var typ turkiska eller persiska kanske. Jag har säkert tvingat till arbete på grund av usla pensionstider. Det är sånt som patriasken utnyttjat i sina rutavdrag. Ja, nu när du säger det, det var faktiskt hos Johansson som det var. Det är ju solklart. Vilket svin! Mm. Kommunalrådet, högsta hönset himself. Mellan cocktailträffar och räkfrosser så låter han stackars tante slita ut sina redan utslitna ryggar och axlar. Som i decennier har kämpat för att bära upp borgarnas feta kroppar. Hur ser det ut för kvällen då? Inte ja, konstigt det... att sjukskrivningarna skjuter i höjden. Mm. Måligt, regn, det som bör... Ja. Det värsta är att det är vi som får betala för det genom sämre stöd. Studieförbunden, skolorna, sjukvården och slutändan gör så. Är det svart? Ja, det verkar vara helt svart. Det var det jävligaste. Ja. Ja. Nej hörni, jag ska röra mig. Men det var kul att se er. Ja. Kör kampen vidare, kamrat. Ja, faktiskt. Nej, men jag håller på det. Stötta dig. Men inte fan kan vi sitta och titta på. Nu är det dags att agera. På så lösa grunder. Vad skulle vi göra? Ja, vi har ett vittne som har sett hur stadens sliskiga kommunalråd har svart städhjälp. Vad mer behövs? Ring Janne Josefsson. Ja för fan. Det är bra. Någon som står på vår sida. Men ärligt talat, det är för jävligt det här. Men vi behöver ändå mer kött på benen. Annars kommer vi missa målet när det verkligen gäller. Så får det bli. Vi avvaktar, men snackar du mer med John? Han kanske vet mer. Ja visst, låt tiden rinna iväg bara så kan Johansson hova in ännu mer. Ja, så då var ring med för idag. Vi ses igen nästa vecka. Tack så mycket. Möte. Jo, det var väl bra. Sa inte så mycket. Nej, men det gjorde inte jag heller när vi startade. Det är ju annars en böta då, men det kommer senare. Ja, när det på slutet lät konstigt. Ja, ja, att Johansson sa svart städerska. Jävla idiot. Ja, det verkar så, men de ville tydligen ha lite mer kött på benen innan de kunde göra något mer. Mer kött på benen? Ja, det är för jävligt att den som tjatar om rutavdraget så... själva svart städhjälp. Det kommer ju bli sensation. Ja, absolut. Jag ska av här fem, men vi syns, Anna. Ja, Johansson ska få sota för det här. Ja, och nu så har Johansson skaffat svart städerska. Vad säger du? Jo, det var Micke sa det på mötet. Ja, det kunde jag. Och så vill han mer kött på benen. Är det inte Johanssons bror som har stormarknaden? Jo, visst är det så. Ja. Men den där... Alltså den där mera kött på benen. Hur ska det gå till? Ja, jag vet inte riktigt. Det ska vi gå och fixa på något sätt, men... De kommer få sota för det här, det kan jag lova. Det får man göra. Ja, så här får det inte gå till. Så som vi har kämpat i alla år. Och vad händer? Klyftorna de bara ökar. Ja, ja det, tänk på invandrarna. Det är inte så konstigt att de löser in kriminalitet och
Och svart jobb. Ja. Nej, och sen, jag menar, svarta städersker och mera kött på bena och bla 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 bla. Var kommer vi att hamna? Det här får vi gå till botten med. Ja, man måste passa sig för sånt här folk. Nej. Tjena gubbar. Ja, då ska vi se. Nej, det är regn. Mulet uppåt. Det är samma sak i morgon också. Bara regn och mulet uppåt. Till helgen undrar ni kanske. Nej, det är skur. Mm-hmm. Ja, solen väntar i alla fall tills jag har fått semester. Vadå? Har du mutat meteorologen eller? Man har väl fingertoppskänsla, vet du. Nej, det är bara mer än det. Det är bara nyhetsstorken. Han har känt blött över den. Titta. Här skriver något om bostäderna. Om Johansson. Va? Vadå Johansson med i tidningen? Ja, här är något inlägg. Ja, ni skulle bara veta. Igår kom ju Tobbe hem och berättade att han har skaffat sin svart städerska. Vadå? Tobbe? Nej, Johansson fattade. Oh, ja, och bror hans har ju nog fuffens för sig på stormarknaden. Ja. Men han fifflar med köttet. Jag vet inte, han har ju massa tillsatser skit i för att det ska väga mer eller bli större eller något sånt där. Ja, ja, nu är det stora grejer på gång. Men hur vet du det här? Ja, Tobbe har ju sett alltsammans. Det här, det kommer att bli förstahandsstoff, bara som ni vet det. Vi måste ju göra någonting. Mm. Jag menar, ring Janne Josefsson. Han har ju pratat om det här med illegala invandrare och svart arbetskraft. Ja, och där. Jag menar, innan det är för sent. Ja, ja. Ja, just det. Men ja, vad ska Johansson säga när Janne Josefsson kommer där med micken och sätter den rakt under näsan på honom? Ja, helt tydligt. Ja, sådana dammar, de vill ju bara ha mer och mer. Bara frossar. Ja, det är väl knappast någon av dem som har en rent mjöl i påsen. Nej, absolut inte. Nej, de försöker väl fly undan rättvisa hela bunten. Precis. Nej, här hörni ni gubbar, nu är det dags att gå och jobba. Ja, det är det. Den här vatten är så kort. Ja, ha det bra hörni. Mycket länge. Ja, nej. Ja, men hej Tore. Nej, men tjena. Hej. Hur är läget? Jo då. Alltså jag måste bara berätta en sak. Du vet kommunalrådet Johansson? Ja. Han har en städerska. Det är galt invandrare som han betalar svart. Nej. Och bron hans, han fuskar med köttet. Yes. Han sprutar in tillsatsen så att det ska bli mer kött. Hur vet du det här? Jo då, det var Gunnar på jobbet, han hade sett det. Eller om det var hans son? Nej, det där låter för bedrövligt. Vad ska ni göra då? Ja, någonting måste vi ju göra. Det verkar ju snart som att de ska fly. Då måste vi göra någonting nu. Så här kan ni inte hålla på. Vart ska de fly? Jag vet inte. Ut ur landet kanske? Nej, det här har gått för långt. Någon måste anmäla detta innan det är för sent. Jo, men det där jag har hört. Det här måste vi göra något åt. Ja, det låter ju så otroligt. Litar du inte på din egen son? Jag tar lite kaffe och bulle. Ja, tack. Ja, det här är ju någonting som vi måste göra något av. Ja. Ja. Äntligen en riktig nyhet. Tjena Daniel.
att säga för någonting? Vad är det som händer här egentligen? Rosa nu, snart är eran saga slut. Spela inte sång nu alltså. Nej, det är nu för det här. Jag har bara lägger på mig kvar. Vad är det som händer? Har du inte hört? Vadå? Johansson ska få såta för det där med städskan. Hans brors håller på med illegal livsmedelshantering också. Nu får ni förklara, jag har ingen aning om vad det här handlar om. Jag antar att du inte har hört anklagelserna. Nej, vad handlar det här om? Kolla er resväskan då. Det här ska jag få. Ja, men shit, han försöker fly från landet. Johansson, du är så anklagad för människosmuggling, känns det till det? Vad? Nej men. Som hjärte, för oss av djur, snart är eran saga slut. Ja, men god dag allihop. Vad står på? Ja, så du har kommit också, Pelle? Moster Anna, kom in. Hon är inte svart. Nej, men det där. Vad handlar det här om egentligen? Ja, dels är det en anmälan och jag antar att du inte läst tidningen. Var har ni fått de här uppgifterna ifrån? Ja, Tore. Du sa ju att, visst gjorde du? Jag hörde det från Jenny. Men jag hörde det från Gunnar i fikarummet. Va? Nej. Tobbe, han har ju varit med om alltihopa. Hanna, du ska inte för mig. Det jag har inte sett något. Du var väl på mötet som visste allt, Pernilla. Ja, vem berättade det för dig? Alltså jag, du hade ju sett allt. Du hade ju fan hjälpt in. Ja, de hjälpte han till. Men jag kockade på mattor i förrgår. Men här har ett ung svenskt man som släppte allt vad han hade för händer och hjälpte mig. Men hur ska jag få betalt då? Man tar väl inte betalt av sin lilla pille. Nu är det ju så här. När jag har bortrest så lånar moster Anna min lägenhet. Och du ser det ju som en ren semester, eller hur? Semester? Jo, jag tackar jag. Det är ett heltidsjobb att städa på den här stora lägenheten. Men jag har bakat sockerkakor och tvättat och manglat din tvätt. Ett exempel på hushållsnära vänner skulle man kunna säga.